Välkommen, välkommen. Tjena, tjena. Är vi redo? Ja, vi är absolut redo. Jag gjorde mig redo som ni ser. Du ser vacker ut. En stor dag. Tack så mycket. Jag är excited, grabbar. Let's go. Första matchen. Ni får visa vilka ni är liksom. Fri roll. Ajajaja. Intervjuer sker redan. Mycket nerver i laget. Jag vet inte varför. Jag har inga nerver. Bajsar på mig egentligen, men det är chill. Vi bara kollar på det här. Det är det här vi kommer för. Vi kommer för fotbollen. Det är därför jag vill se det här. Vad kommer vi få se den här säsongen utav fyra grabbarna? Det är fina touches. Kommer hoppa in i det här och se hur det går. Kolla, ser du? Det går inte. De har inte det här extra som får dig till toppen. Som kan få dig band. Som kan få dig att vinna Ballon d'Or. De har inte det där lilla extra fina. Vem kan göra något sånt där? Förstår du? Jag kände baksidan av det. Det var såhär, det kändes inte svårt. Just nu, Arvan, vi har sagt, hans tröja finns inte. Eller nej, vi har inte sagt det, men vi kommer läxa med att den inte finns. Kolla hur mycket panik jag kommer få. Han har pratat om den här tröjorna nu 40 år. Den är för tröjorna, kolla på honom. Alla tröjorna! Vi börjar med nummer 22! Ballon d'Or, ni vet redan. Nummer 0! Oh, Arvid är du! Ingen, nummer 0! Oj. Nummer 11! Teddy Afro! Nummer 5! Fyrolls egna! Fyrolls egna! Nummer 17! Alawi! DG5! Hey, nummer 1! ACL! Hey, nummer 3! Midbacksgeneralen! Och sist men inte minst, nummer 17! Oj! Grabbar, let's go! Match 3 när vi är klara! Kolla på Arvar, kolla på Arvar. Hey, nummer 10! Starboy! Astro! Oj! Vänta, kolla på proffset här, ha? Vi ska ta några ord med våran ytter. Jag ska vara helt ärlig nu, grabbar. Det är bara ni här nu, okej? Okay? Jag vet inte, ni som är våra tränare. Jag är chockbajsnödig. Jag ska inte ljuga, jag är nervös. Alltså. Jag ska vara helt ärlig nu. Mot grabbarna, spelarna, jag ser ingenting. Jag kände det. Vi såg det långt ifrån, vi såg det lite på ögonen. Ja. Det är därför jag tänkte idag. Vi ska växa några ord med dig. Var inte nervös. Kör din gubbe. Det är ingen fara. Jag har med mig astmamedicinen också ifall jag har med mig den. Du har den? Jag har med astmamedicinen. Jag kan lägga den i fickan sen. Okej, bästa. Om ditt är kaos, du ryker, bror. Det är så, okej. Okay. Det har jag krav. Vad är kaos? Det är du ska få bollen, sista tredjedelen. Okay. Du ska skapa läget. Yes, poäng. Jag kräver ett poäng. Du ska skapa en hets. Var med hemjobbet, okej? Okay? Hemjobbet, bror. Det där är jobbigt, bror. Okej, nej, ni tränar nu, Du behöver inte bara kapten. Du måste ta en diskussion. Ja, jag gillar inte det här. Du måste ta ett snack med förbundet, hans attityd, noll. Han måste veta att han är bäst i klubben. Nej. Vi förstår att han har syrskydd på ryggen, men han måste vinna. Han är inte ens gott, men bro. Chilla. Ja, han är inte. Gud, om jag har en fel pass, då han är död. Bänk. Värma upp den. Men vi måste ta ett snack med dem. Mittbackar! Mittbackarna! Okej, grabbar. De kommer vilja ut, de har en boll till. Förlåt, kort. Innan det var allt de säger, bro, bullshit. Du faller, jag stannar. Nej. Idag vill jag att ni känner på spelarna. De har några bolltrygga spelare, skickliga, bra med bollen, som gör sin gubbe. Jag vill att, Mojta bara, du är bra på här. Jag vill att du känner på spelaren, förstår du? Visa att du är här. Sitt han, jag är här alltså. Det är jag, det här är mitt område, okej? Okay? Du kommer ingen vart. Baran, du ska vara med den som har bollen, trygg. Speluppbyggnad, det är du som leder upp det, okej? Okay? Förstår du? Jag vill att du hörs. Du har den här, visa att du har den. Ja, jag är Ramos, du Pepe! Exakt, det är det jag menar. Du är folk. Han är just som jag är passen. Du ska stampa folk. Är ni klara? Tack för er medverkande, vi ses.
inte bra. Jag får skor, vad är det här då? Har vi det du? Ja, det är den där. Det var inte långt. Vadå? Vad har jag kommit till? Vad är det här jag har kommit till? Wallah, om folk inte skärper sig. Wallah, nu jag ser folk. Alla, ju, kolla touchen. Bra där. Hej, ska vi ta kolla den touchen. Du är bara för det här, grabbar. Det är här vi kommer se vem som kan lägga er. Men oh my god. Jag kommer att ge det här är bara mitt backar. Det här är bara mitt backar. Han är sämst. Han är skit. Okej. Okay. Jättedålig. Chilla, det är min bror, valla. Jag gillar inte det här. Bro, det är min bror. Kan du bara säga han har inte han kanske han är inte så uppvärmd. Nu du gula ner. De visste inte vem vi pratade om. De pratade om min bror. Men okej, okay. Jag fattar. Jag är redo. Idag vi ska ha kul. Alla kommer få spela. Men så här ser startelvan eller startsjuan ut idag. Vi har våran målvakt AH. Förmodligen kommer du spela hela matchen målvakt. För jag kan inte spela. I backlinjen har vi Captain Majid. Och CR7. CR7 go. Vi står redan bredvid varandra som ni ser. Idag, vi är fullt redo. I mitten. Vi har Arre! Han vill bara komma dit. Applåd! Vad händer Arre nu? Romario. Höger ytter, grabbar. Vi har Nuno. Oj, nej! Saka! Glöm bort uppvärmningen nu. Allt som hände. Alla glöm bort den. Snälla glöm bort den. Ja, för det var hemskt. Det bara börja om. På vänsterkanten har vi Anthony. Han är ju där medvetet, han ville att vi skulle sära på oss. Sist men inte minst, han som kommer göra flest mål den säsongen förhoppningsvis. Inshallah. Ali. Allah, vi har hjälp av Hussein, mannen. När bollen är nere. Hej, vad händer här? Hej, lyssna. Förlåt, coach. När Anthony är här och han har bollen och han driver framåt. Alla här samlas bakom honom. Ja. Så när han tappar bollen, vi är redo på kontering, okej? När han tappar bollen, vi vet att det kommer hända. Åh, förlåt! Hur ska jag glömma? På bänken vi har... Ari och Samuel, två starka byten, okej? Okay? Nej, startspelare egentligen, men det är bara startspelare med er rotation, okej? Okay? Samling, allihopa. Valla, det där är dedication. Hej, jag bara en snabb applåd för Khalid. Det där är dedication, bror. Make sure, have fun. Det är ingen engelska. Jag bara, låt oss ha kul. Låt oss spela, framförallt vinna. Men, glöm inte bort det jag sa om Anthony. När han tappar boll, täck upp. Täck bara Anthony och allt ska vara cool. Have fun. Let's go, guys. Kom igen. 1, 2, 3. Fri! Vamos, vamos, vamos! Puta Barca, det är dags, alltså. Jag vet inte, jag är slutat prata. Nu är det dags. Vi är redo. Inte han dock. Men vi får se på planen, Vi måste swisha domaren, det är knas. Ingen av oss har pengar, men vi måste, vad ska vi göra? Hey, grabbar, glöm inte prenumerera och subscribe så vi kan betala domaren för nästa match. Snälla, prenumerera och subscribe så vi kan betala domaren. Jag tror vi kan floppa. Anthony, tänk inte för mycket. Bara spela fotboll enkelt. Jag skiter i. Håll det enkelt. Lagets prestation. Jag måste prestera. Kom igen, grabbar. Nu kör vi igång. Nummer 14 är tjock stor. Nummer 14 är som ett torn. Fint! Ja, det är så fint! Det är så vackert! Ensam.
Ja, var var? Nej, nej, oj, oj. Arman, jag har den, bre. Du tar dig. Dålig start. Arman. Dålig start. Han bara släpp, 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 släpp. Bra boll! Arre! Lugn, jag har den, bror, jag har den. Jag hade en vision, men den här visionen gick inte igenom. Ja, nej. Väster, Arman, väster, väster. Arman, stå, Arman, stå, ja, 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 skjut! Jalla, Arman, skjut! Jalla, Arman. Skott! Bra, Arman, skjut! Åh! Kolla! Det är därför jag ska ha striker. Jag har sagt det innan. Jag vill bara säga att det där var en ganska grov miss av Ali. Men det är okej. Okay. Arman, tryck, Arman, tryck, Arman, tryck, Arman, tryck! Boll, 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 boll. Ah, jag kan köpa den. Okej, okay, men jag säger till raka brott. Bruno bakom dig, Bruno bakom dig. Han går på mål! Ja, det är det. Kolla Mui. Ja, ja, ja. Hem, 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 hem. Hem, hem. Bra Mui Taba. Det är vår, det är vår. Bra Mui Taba. Hej, hej. Alltså, fy fan. Jag har fått bollen en gång. Inte undra på det. Jag har inte hört någonting. Det är därför jag vet vad jag gör på planen ens. Arma vänster, arma vänster. Där, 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 där. Tryck. Anton, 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 Anton. Upp i 16, upp i 16. Du är ensam, du är ensam, du är ensam, du är ensam, du är ensam. Oj, domaren, frispark. Ja, bra domaren. Jajajajajajaj. Jag tror vi glömde bort att Mojtaba tog en straff förra året. Han lade på samma ställe. Mojtaba, du är bort från fasta. Va? Det är första, sista gången du tar den, va? Antoni! Åh, oh, mannen. Fan, mannen. Antoni! Ensam, ensam, lugn och fin. Avo! Oh, Jesus. Sorry, guys. Han var helt ren. Anto, täck vänster lätt och gå. Tryck på honom, tryck på honom, tryck på honom! Tryck på honom! Vinnare, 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 stå där! Anto, jobba! Bra, Ahmed! Bra, Ahmed! Vilken stabil målvakt vi har, va? Vilken stabil målvakt! Man är helt trött! Ensam! Ja, finns hem! Jobba hem, jobba hem! Aaaaah! Vitte! Sorry, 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 Vitte! Han svor inte, han svor inte! Anton, lugn och fin! Han svor inte! Vitte, vitte! Ja, ah, jag vet, jag vet! Jag ber om ursäkt, jag ber om ursäkt! Anton, här vänster! Ja! Ah. Ja, ah, det luktar byte här borta, jag ska tyga. Bra, Ahmed. Ja, jag har det, jag har det. Bra. Sorry, trean. Hey, jag tror vi måste lugna ner oss lite, vi har den här lugn och ro. Låt oss lugna ner oss lite, vi har för bråttom. Sorry, sorry, sorry. Arre, arre, vi har för bråttom, låt oss lugna, rulla boll. Jag håller med, bra, jag har bollen en gång. Låt oss rulla bollen. Vi försöker spela för mycket på Anton, vi kan bara svagt, vi behöver inte arma mer. Han har för bollen en gång, bro, snacka om. Bra. Gå bara. Ah! Vad mer ska jag göra? Vad mer ska jag göra? Det är vår. Allt det här snacket för vad? Håll i boll, Ahmed. Kolla tillbaka Mui. Ta fram. Wow, vilken målvakt vi har. Wow, vilken pass. Asså, jag är så dålig. Det är sjukt. Anthony. Bra, Ahmed. Samme, samme. Kolla, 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 kolla Anthony. Hem, hem, hem. Bra, Arre! Spela, spela. Vite, vite. Jag har iskallt. Alltså på gud jag sämst. Arri, Arri. Arre, Arre, kom sakta. Nej, jag är kallt, va? Valla är död. Jag har hållit nu med. Alla har hållit. Bra, bra domaren. Mycket bra. Mycket bra det. Mycket bra det. Mycket bra det. Du kan bli trött här på riktigt. Ingen går. Jag går aldrig in, bror. Gå in du. Jag orkar inte, bror. Nej, den är han har. Den är... Vacker. Skjut! Ja, hem! Bak, bak, bak!
Nästa! Ja! Jara! Jara! Sy! Ja, ja, ja! Det är vackert, det är så vackert! Det är kaptenen. Det är sådär man skjuter. Det är sådär man skjuter. Ja, det är din. Jag vill ingenting, jag vill ingenting. Oj, oj, oj. Nej, jag vill ha en repris på. Bort, bort, bort! Jag vill ha en repris på. Bro, ni måste låta mig ST, bro. Det där kan vara stilla. Fan inte springa framåt bakom. Ramoy! Captain Magic! Wow! Mycket Ramoy. Det är så vackert. Valari. Abbo, vad dålig pass. Och med det sagt är det nog dags för ett byte. Men bror du? Att vi byter med någon. Visst, Wallah, kolla, han byter också. Gå upp, gå upp. Men vakna bror, häng med. Arian, kom hit med fart. Arian, kom med fart, va? Nej! Glöm inte hem jobbet, glöm inte hem jobbet. Kolla nu, nu handlar det om... Nu ska vi se hur mycket folket jobbar hemma. Ja, det var han. Tack bror. Kom, sakta. Spela hem, spela hem, spela hem. Oh, så typiskt mål. Oh, oh, den var full. Ah. Ah, touchade inte honom dock. Guldkort. Dags att gå in, va? Ja. Ah. Det är såklart mål. Det är såklart mål ska få guldkort. Irakisk helt. Ali, Ali, du Anthony, måste komma här. Anthony, du måste vara här, Anthony! Anthony, du måste... Man, bro, lyssna! Hej, hej, vakna! Vart vill jag svara? Vakna, bro. Du måste... Var, det var ska jag vara, bro? Jag pratar med två gånger. Bara sör mot mig, bro. Jag tar sör mot andra. Men det är din hand! Kom! Vänd, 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 vänd. Vänd, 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 vänd! Vänster, vänster! Bra, Anthony! Oh, tjort! Bra, nej, domman, domman, domman! Roll. Bra, Ali! Det där var handboll, jag fick bollen på handen där. Jag vet inte om Mikael fick upp det. Kolla, Ali, kolla, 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 Ali! Ja, tillbaka! Tillbaka! Kolla här, kolla här! Bra, vänd, vänd, vänd! Kom, kom här, vänta! Rulla boll, rulla boll! Ari! Kolla Ahmed, kolla Ahmed! Inte jag, inte jag! Vänd, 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 vänd! Stick! Kom till avslut! Hem, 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 hem! Hem! Bra, Anthony! Hej, ta med den där sen, ha! Ta på sig, fick med den där! Wallah, jag skiter. Bra, antingen byt eller kör, kom in! Oj, vad, vilken jävla, oj, vilken jävla fint. Vilken jävla fint. Bra, Arivan. Nej, byte, byte. Åh, lada. Alla fick huvudvärk. Nej, jag ser inte huvudvärk alltså. Jag fick hjärninflammation. Bort, bort, bort. Vänd, det här är inte vänd, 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 stick, stick, stick. Bra, Ali. Alla, det är knas där. Ja, Arivan, Arivan, tryck, Arivan, tryck, Arivan, tryck. Bra Samuel, mycket bra Samuel. Arman höger, tänk höger lätt! Var är Anthony? Vem hela tiden Anthony? Nu, kom in i mitten, nu, kom in i mitten! Hey, kan folk steppa med det laget? Valla! Ja, lugn och fin, lugn och fin. Om du inte han det bara, om du inte bara det här i kommer sakta, kommer sakta! Bra, helt rätt, helt rätt! Så jävla fackert! Till därifrån! Mycket bra Ahmed! Mycket bra Ahmed! Bra Nuno! Ari stanna, Ari stanna! Ari stanna, Ari stanna! Nuno täck, Nuno täck. Bra, Nuno. Jalla, moj. Nej, men vad, han ser inte honom där då. Nej, nej, han gjorde ingenting. Han ser inte honom. Gick det bra? Mojta bara ett kort ifrån rött kort. Jag är jättenervös att vi ska spela en man mindre resten av matchen. Sen Samuel, byt med mig sen. Du har kastat stilla bara. Alltså bror, vi har alla dessa här. Du, mitt huvud vill en sak. Mitt huvud vill jag är ni gör de här grejerna. Men min kropp och mina ben. Wallah, det går inte. Nej, det går inte. Jag visste att jag skulle ha kutt, men inte så här kutt. Ja, ja, jag vet, jag vet. Jag ska bara hem till honom. Hem! Hem! Hem, Ali! Oh, lala. Jalla, Baran. Det är så vackert! Domar! Nej! Mycket bra, Baran! Ja, jag håller med. Den är billig. Den är billig. Den är billig. Vänd, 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 vänd. Ja.
Ensam, ensam! Nej, gå fram ensam, ja. Bra, Mojtaba. Ensam. Mojfall, bra pass, bra tänkt, bra tänkt. Hej, grabbar, vakna! Det är för mycket. Hej. Jalla, kom hit, Sam. Grabbar. Vad händer, ja? Hej, grabbar, har vi aldrig spelat fotboll innan, eller? Kan vi inte passa en boll? Walla, vad händer? På gud, jag hör bara tak. Grabbar, rulla, ja? Hitta varandra. 1, 2, vad händer? De sätter hög press. Hur ska man komma förbi den höga pressen? 1, 2, växtspel, bro. Växtspela förbi. Jag var försvaret, jag måste säga. Det är ibland det är 2 anfallare, 1 försvarare. Ah. Okej, okay, grabbar. Vi går tillbaka, fast vi byter Anton i striker. Samuel spelar på vänster. Och sen resten, det är samma som vi startade. Jag är nu höger, Arre i mitten, Baran och Moj, okej? Okay? Så vi kan sitta på bänk, Ali och... Det är samma, bror. Ja, Ari. Försök att ha lite extra fokus på Antoni. Vet du vad? Jag tror han är 2 mål. Men just nu har han underpresterat rejält. Sorry, Antoni. Bakom dig, bakom dig, bakom dig, Samuel! Jag har! Ah! Oh. Nej! På vem? Aha! Arre, man förstörde min highlight. Nej. Ja! Bra, Ahmed. Vilken jävla målvakt vi har alltså. Bra, Arre! Kolla armen igen! Kolla armen igen! Walla, jag är så dålig på mål. Det är sjukt. Vård, det är vård. Bra. Tack, man. Helt rätt! Helt rätt! Jag vet inte hur det där blev vård, men tack. Wow. Hem! Hej, hej, kom igen nu! Passa bollen. Sen kan du hålla. Ja. Du kommer in. Kom igen, skjut. Ja, det är bra. Bra, det var. Bra, bra. Gjort ett skott, men skitsamma. Vem? Ja. Bara! Stavall! Det var min chans. Hallå, jag har aldrig min chans än där. Jag har den, bror. Det är bra att ni ser. Tryck bollen, Moj! Moj, tryck bollen! Hey. Tryck bollen! Hallå, den här matchen. Tryck bollen, han är ensam! Håll ut! Domar, knuff! Ja. Ah. Det är helt okej, min vän. Nästa gång, trampa hårdare. Jag hade tryckt till ordentligt, jag med. Man bara filmar mindre nästa gång. Bra, Arjan! Det måste vara kort, domaren. Lobbar. Arvan, den är min! Arvan, den är min! På gud, jag filmade. Ah, bara dålig frispark. Skjut! Bra, Antoni! Bra, Arjan! Oj! Oj. Hemjobb! Jag har dem! Ta boll! Den var full. Ha? Bror, jag kan inte spela, bror. Nej, häng med, Arjan! Arman, häng med! Häng med löpningen, bror! Jo. Där! Hej! Ensam, kom sakta. Ensam, kolla armen i mitten snabbt, kolla armen i mitten! Bra Moj! Svåra gubbar! Vad är det här för något? Vem är höger eller? Ja, du är det. Nej, Moj, var beredd. Då blir det. Jag ber dig göra någonting! Var det? Ja, Moj. Kom! Nuno! Det var. Och så jobbar ni hem om ni tappar bollen! Ja, Anton, du orkar. Kom igen, bra! Bra, täck vänster! Målvakt! Bra jobb!
Åh, nej. Igen tunnel. Två tunnlar. Det var pinsamt. Bra, vänd. Ta med boll. Gör honom. Helt rätt! Troja! Den kom. De hatar. Men vet vad jag är. Nu kan vi ta. Tack. Min tid kommer. Jag är klar för dagen. Här, ta micken. Bra jobbat, Antoni. Här, mick. Hej, håll nollan. Jobba Ali. Vänta, jag har. Jag har. Hej, men lyssna. Lyssna, se så här. Då får jag alla försöka ha hur dålig jag var. Jag är mor. Ja, snabbt. Jag vet inte här om något. Från någon. Rulla boll. Fitta, 30. Rulla boll. Håll, höjd mitt. Vänd. Ensam! Kolla Ali, helt rätt! Bra Ali! Hans! Oj! Åh, domman! Ej, vi kommer in och tar den. Valla, ja. Är det där sist? Om du lurar? Jag fick mycket nu när min röst är borta. Ha? Kolla Arivans frispark, Wow! Han gör det bra. Han gillar det här publiken, han blir bra då. Kolla. Bra Arian! Jalla Ali! Bra Ali! Min bror! Bra Ali! Bra Ali! Höger! Jag är alltid lugn. Jag är här, vi behöver spela bredvid varandra. Bra grabbar! Walla, vart är så glada alltså. Walla, ni är sämst. Mamma, ni är sämst. Gubbar, bra spelat. Alla spelade jättebra i första matchen. Vi har analyserat spelet nu. Vi vet hur vi ska spela till nästa gång. Bra jobbat, gubbar. En applåd för er. Hjälp oss. Jag vill tacka domarna och motståndarna för en varm applåd. Vänta, va? Och vänta, en sak till. Vi vill tacka Julia och Khalid jättemycket. Tack för att ni kom och filma. 100%. Wow, jättevackert. Tack så mycket. Glöm inte att prenumerera. Kommentera. Uppskattar er jättemycket. Grabbar, tack. Det jag vill säga är, ursäkta mig. Det jag vill säga är, bra kämpat. Vi blir trötta, vi är människor. Vi förlorar kolhydrater och energi, det är vanligt. Men jag vill se kämpaglöd. Jag vill se Arivans hjärta i oss alla. Därför kommer våra hjärtan alltid vara kalla. På tre friroll. 1, 2, 3, friroll!